Hej! Idag ska Oliver få intervjua någon som har gjort barnprogram för tv och nu gjort en egen ungdomsbok. Hej och välkommen till Estrids bokklubb. Jag heter Oliver Ahnlund och idag ska jag bjuda in en väldigt spännande gäst, nämligen Monika Wikström Jokela. Hej Monika! Hej Oliver! Hej! Vad höll du på med innan du kom hit? Jag la pussel där hemma. Ett Kalle Anka-pussel. Klassiskt. När blev du författare? Hur gick det till? Jag blev författare ungefär där vid sekelskiftet var det faktiskt. Det var så att jag var mammaledig. Och så läste jag en annons om en barnbokstävling. Och man skulle då skriva en barnbok och den skulle vara, jag minns inte, minst 60 sidor text eller något sånt. Och då tänkte jag att jag ska försöka, eftersom mitt jobb är att jag är redaktör, jag skriver manus och regisserar tv-program för barn. Så jag hade skrivit mycket berättelser, men jag hade aldrig skrivit så mycket som 60 sidor för så dyra, så långa, långa program får vi ju aldrig göra. Så det var sådana test att jag tänkte, ja, att vad det här blir det då? Att kan jag skriva? Och så skrev jag den och jag började faktiskt med att jag trodde det skulle gå riktigt så här lätt. För jag hade en massa sagor i bakhuvudet som jag hade hittat på för mina barn. Så de inte skulle ha ihjäl varandra i bilen när vi körde. Vi har många barn och vi körde långa sträckor ofta. Så jag började skriva dem och sen märkte jag att de inte överhuvudtaget funkar som skriven text. De var väldigt typiska sådana som man berättar. Ja. Bara så att sen skippade jag det och började beskriva hur det går till en morgon hemma i en familj med barn och vuxna. Och det blev sen småningom då en berättelse som jag skickade in till den där tävlingen. Och så hade jag då så tur att jag vann den där tävlingen och första pris var då att det blir en bok. Och det blev min första bok som heter Ellen Annorlunda. Vad läser du helst själv? Jag läser mest deckare. Deckare? Det är det som är min stora svaghet, ja. Och däremellan nog också en del romaner. Och både för vuxna och för barn, för att jag är intresserad att följa med vad som skrivs för barn också. Ja, har du några favoritdeckare? Jo, jag tycker om Åsa Larsson och vem skulle jag nog annan säga? Hon är kanske den jag kommer att tänka på först. Många svenska, både svenska och engelska författare tycker jag mycket om. Har du sett på många deckarfilmer? Ja, det är det jag kopplar av med. Det är ju sagor för vuxna. Ja. Jag vet inte varför de måste liksom vara grymma och blodiga. För det har jag funderat på ibland. Det är ju faktiskt, deckare är ju precis som det är liksom sagor, det är liksom, de följer ett visst mönster. Mm. Det är lite det var en gång och så slutar det så här. Om man vill få en viss tillfredsställelse av dem. Att yes, där åkte de dit eller det var som jag tänkte eller det var inte som jag tänkte. I de här böckerna som faktiskt har en liksom sån här spänningstråd som de följer. Mm. Så kan det finnas ljuvliga personporträtt. Och det är egentligen det som jag tycker är det bästa med både böcker och berättelser i annan form också, film och så. Du har ju skrivit mycket manuskript för tv. Hur är det att skriva det liksom, för tv? Ja, jag tycker att det är roligt. Jag känner mig väldigt privilegierad som får göra det. Det är skillnad på det sättet att skriva, för mig att skriva tv-manus eller att skriva böcker. Att jag skriver då böckerna på fritiden. Det är riktigt, riktigt ett nöje för mig då. Och kanske också den skillnaden när man skriver manus för tv, så man kan inte glömma det där vad det kostar. Man har den där prislappen i bakhuvudet att jag får ha, eller man vet på förhand att jag får ha 2 eller 3 personer. Det får vara högst så här långt det får. Och så ska man förstås komma överens med en massa människor. Det är det roliga att det är ett teamarbete hela vägen. Men det är också begränsande och jobbigt. Och därför jag tyckte att det är så roligt då på fritiden få skriva böcker. För där är det ju gränslöst. Det blir inte dyrare om någon flyger till månen. Det är underbart. Det kan ha hur många människor, som helst. De kan byta kläder hela tiden. De kan åka vart som helst. Vart som helst, ja, exakt. Hur ser din arbetsdag ut då?
menar du arbete när jag skriver på en bok? Ja, vad som helst egentligen. Ja. Din arbetsdag. Ja, en vanlig arbetsdag är nog liksom, har ju då att göra med programmen som vi gör. Alla moment där, vare sig man skriver manus eller regisserar eller sitter i ett klipprum eller något sånt. Det sköna då är när man gör det helt som en fritidssyssla, att man inte har en sån här deadline, att det måste vara färdigt då och då. Bra. Vilket är bra, men det kan också leda till förstås att projekt tar oändligt länge. Mm. Ja, visst. För att om jag jämför med det här på jobbet, där ett manuskript måste vara färdigt en viss dag, då måste man kanske tycker att det inte blev det man hade hoppats, men man måste ämna in det, för det ska in. Men om man skriver en bok så kan man ju fila på den tills man tycker att den är färdig. Och då ställer man högre krav på sig själv också. Du har ju skapat Bertil, eller hur? Ja. Så får ett Bertil som du då har skrivit, du tycker ju om att dricka morotsaft. Har du någonsin själv smakat på morotsaft? Ja, det smakar ju vidrigt. Ja. Ja, jag tycker inte själv om morotsaft. Eller nog om den är uppblandad med någon ananassaft till exempel. Ja, så det är ju kanske ananas kommer in där. Men det här. Ja, nej, men jag är ju inte själv ett får. Det är ju lyckligtvis så. Så vet du, man måste ju inte själv tycka detsamma som ens huvudperson. Hur funkar det när de dricker morotsaften från sugrör och sånt? Är det liksom bara direkt i munnen till människan? Jo, det kan de göra. Det kan de göra. Alltså det är faktiskt ett jobbigare jobb de har, de här skådespelarna, än alla kanske förstår. För de har ju faktiskt bytt på huvudet och det är hett. Det är förskräckligt hett. Men munnen når de med ett sugrör nog. Men de får ju inte klotta ner dräkterna då. Alltså, är det morotsaft som är in i de där burkarna? Eller? Jag tror att det är något lite godare ofta. Men nu är det saft av något. Någonting slag. Hur hittade du ens på de här karaktärerna för Bertil? Vi hade en arbetsgrupp i tiden. Det är ju länge sedan nu. Ja. Så det här, det måste ju vara, ja, det var 2003 gjorde vi de första, tror jag. Så vi hade bestämt att det ska vara djur och de ska vara män, skådespelare i dräkt. Det var den sortens program vi skulle göra. Ja. Och jag tror att vi i grupp också bestämde att huvudpersonen ska vara ett får. Och sen bjöd vi in skådespelare att komma och testa. Och då hade jag nog på något vis tänkt mig också att det ska vara en gris. För jag minns att jag sprang omkring med ett grishuvud på i de här testerna. Men vi hade inte bestämt vad som är, liksom, att ska det vara en flicka eller en pojke och vad ska det vara. Mm. Men då av de här skådespelarna som mötte upp, så på något vis efter de här dagarna när jag kände mig för, så tänkte jag att här har vi ju definitivt fåre Bertil och vi har Isa gris och vi har en älg. Oh yes, och, det blev det här grunden sen då att lyssna vidare på. Min favoritkaraktär är älgen förresten, från Sibbo. Ja, han lär ha en fanklubb bland Sibbo-pensionärerna. Själv från Sibbo. Okej, Johanna Spelin som gör älgen, han talar som sin faffa. Så det är liksom, för det var det vi sa, att har vi Sibbo-dialekt så ska det inte bli något som vi talar Sibbo-dialekt på Svenska Teaterns scen, utan då ska det vara Sibbo-dialekt. Då ska det vara Sibbo-dialekt. Det ska vara riktigt. Vad var annorlunda då du skrev ungdomsboken Lita på mig ändå när du skrev för barn? Det var rätt annorlunda faktiskt. För att jag har skrivit, i många år skrev jag då bara de här Ellen Annorlunda böckerna och sen har jag ett par böcker om två karaktärer som heter Morris och Leia. Så de riktar sig så här till 8, 9, 10-åringar kanske. Och jag har varit mycket på besök i skolor under de här åren. Och jag har så ofta fått den där frågan att kan du inte skriva med Ellen när hon går i högstadiet? Kan du inte skriva någonting om högstadiet? Och jag har alltid sagt att det vågar jag inte. Att jag, no go. Att jag tycker det är så svårt att skriva om högstadieelever därför att i den åldern så har man så många olika grupper med sitt eget språk och sin egen stil och ett halvt år senare är det fullkomligt out att använda de orden om man är helt löjlig om man använder de orden. Så man liksom kan inte vara i tiden om man riktigt försöker skriva dialog åt högstadieelever tycker jag. Men samtidigt så hade det blivit förstås i bakhuvud och snurra där att det skulle vara roligt att någon gång prova på att rikta sig till lite äldre. Och då var det egentligen en idé som jag, en av mina flickor Jenny och jag liksom kom upp med det här konceptet att en flicka i den åldern som går i högstadiet, vad gör man? Och vi har både hon och jag varit sådana som sitter och ritar, fyller alla böcker med teckningar och har sådana här notebooks. Och då föddes tanken på en berättelse
som dels en huvudperson som dels berättar i ord om någonting som hon har varit med om, men dels tecknar parallellt, och att det här skulle berätta lite olika historier. För det man tecknar avslöjar egentligen ganska mycket om vad man tänker på riktigt. Medan det man berättar så kanske man lite förskönar och skruvar till så att det ska passa mer den bild man vill ha av sig själv, eventuellt. Och det var utgångsidén. Och sen ändrade sig mycket. Den där idén blev liggande i flera år. Och det blev inte sen min Jenny utan en annan Jenny, Jenny Lukander, som gjorde bilderna. Men den där grundidén finns kvar. Att det är en flicka som går i högstadiet som berättar sin historia. Och så ser vi sidor ur hennes notebook. Vilket för mig då liksom placerade definitivt i högstadieåldern. Är det enkelt att leva sig in i ungdomarnas värld när du skriver om det? Nej, det där är ju kärnfrågan faktiskt. Med att skriva för ungdomar eller barn. Eller för att skriva för folk som är en annan, klart i en annan ålder än vad man är själv. Jag har nog kommit till att man måste dels skriva för sig själv. För man har den där 13-14-åringen i sig själv. Man har 5-åringen som det där är Bertil. Liksom. De finns där. Man har inre fåret. Och man måste ha kontakt med dem. Och vad man tyckte om själv. Och vad man skulle ha tyckt om att höra för historie. Men dessutom förstås tycker jag att man måste försöka lyssna in sig på sådana som är i den åldern nu och prata med dem och fråga dem. Och det har jag nog gjort ganska mycket när jag har skrivit mina böcker. Riktigt så där på djupet är det kanske detsamma att vara 13 eller 14 nu som när jag var det för rätt länge sedan. Men en massa omständigheter är väldigt annorlunda. Ja. Så att det är nog både och. Men jag tror inte att man skulle kunna... Jag tror att det skulle vara farligt att försöka skriva bara utgående från andra människor och inte lyssna inåt på den där 13-åringen som finns inne i mig. Ja. För då kanske det skulle spåra ur lättare. Vet du hur dina texter kommer att sluta när du börjar skriva? Ja, då det här är en sån där samvetsfråga. För när jag håller verkstäder så här om att skriva och pratar om att skriva för i lågstadiet har jag hållit ibland. Så då brukar jag säga att det är några saker som är jätteviktiga. Och jag brukar säga att det viktigaste är att fundera på de där karaktärerna, personerna. Och hurdana de är. Och att man känner dem. För annars blir det inte levande. Men sen brukar jag nog också säga att det är bra att veta hur det ska sluta. Då tänker jag kanske mer på hur det var när jag själv gick i skola och skrev. Och det tog aldrig slut. Jag tog alltid hem mitt uppsatshäfte. Jag skrev och skrev och skrev och skrev. Och det tog aldrig slut. Jag blev helt förtvivlad. Så liksom den här tanken att ja, men det är nog bra att veta vart man är på väg. Att planera en berättelse. Men sen måste man ju låta sig, när det är som bäst, när det funkar det där skrivande, så då far det iväg med en. Och då blir man själv förvånad. Att oj, händer det här? Och det betyder ju att nu kan det också sluta annorlunda än man trodde. Men jag tror nog det är bra att ha en plan när man börjar, vart man tror att man är på väg. För man, åtminstone funkar det så för mig, nu måste jag veta varför jag vill berätta den här historien. Och det handlar ganska mycket om slutet. Tack Monica, det var roligt att du var här. Det var roligt att vara här, tack. Hej då. Hej då. Tack till er och vi ses igen. Det var jättebra.